Ja, vi står här med Jimmie Åkesson, partiledare för Sverigedemokraterna. Du uppmanar till en folkomröstning om svenskt EU-medlemskap. Varför gör du det? Ja, det, framförallt därför att EU har utvecklats till någonting annat än det frihandelssamarbete som det var när vi gick med en gång i tiden. Idag så är EU en politisk union. Liknar mer och mer för varje nytt fördrag som kommer en federation, och det är också den utveckling som de största länderna i Europa vill se, och det gör mig väldigt rädd, och därför så tycker jag att svenska folket måste få säga sitt om den nya utvecklingen. Vad ser du för fördelar ändå med unionssamarbetet? Alltså, samarbete måste vi ha. Sverige är ett litet land och vi är ett exportberoende land. Det är klart att vi är starkt beroende av att vi kan handla på ett smidigt sätt med våra grannländer och i övriga Europa. Och det är självklart att vi ska fortsätta med det. Vi behöver samarbeta för att lösa gemensamma problem när det handlar om internationell brottslighet eller globala miljöproblem eller vad det nu kan vara för någonting. Det är självklart, men för det behöver man inte ha en politisk union. Man behöver inte ha en federation, utan de samarbetena klarar vi av ändå. Jag tror till och med att EU så som politisk union på lång sikt kan stå i vägen för viktiga fruktsamma samarbeten i Europa. Men nu är vi ju inte i en federation just nu. Varför kan vi inte vara kvar i det EU som vi ser idag? Allt mer makt har flyttats från de nationella parlamenten. Politiker som jag och Jan Björklund, som är folkvalda i Sverige, har fått sedan vi gick med i EU allt mindre betydelse när det gäller lagstiftning. Idag så är det i väldigt hög grad andra länders politiker som vi i Sverige inte kan rösta på. Vi kan inte avsätta dem, men som bestämmer ungefär vilka lagar vi ska ha i Sverige som sedan jag och Jan Björklund och de andra i Sveriges riksdag måste förhålla oss till. Och jag tycker det är fel. Själva generalparagrafen i regeringsformen stipulerar just att all offentlig makt i Sverige utgår från folket, och riksdagen är dess främsta företrädare. Och det stämmer inte riktigt längre, utan idag så är faktiskt Bryssel i väldigt hög grad folkets främsta företrädare, och det är inte rimligt. Vill du se en Brexit? Jag tror att det är bra långsiktigt. Jag tycker man ska ha respekt för att det i väldigt hög grad är det så att Storbritannien är en viktig allierad för Sverige i Europa idag. Storbritannien är också kanske det enda riktigt betydelsefulla land som håller emot den här utvecklingen mot monsterunionen, mot statsbildningen. Så att på kort sikt så är det lite både på gott och ont. Men långsiktigt så kommer det här, tror jag, om det nu skulle vara så att man röstar för ett utträde, så kommer det leda till vågor över Europa. Andra länder kommer att ta till sig av det här. Vissa länder kommer att vilja gå samma väg, förhandla till sig bättre villkor. Och det är ju ett väldigt bra och väldigt hårt slag emot överstatligheten, federalismen i Europa. Och det hoppas jag på. Jan Björklund, Liberalernas partiledare. Du har nyss deltagit i en debatt med Sverigedemokraternas Jimmie Åkesson om EU-medlemskap. Hur tycker du det gick? Ja, bra. Jag tycker ju att det är viktigt att vi samarbetar i Europa, och vi behöver samarbeta mer. Och sen finns det då krafter på den yttersta vänsterkanten och den yttersta högerkanten i nästan alla europeiska länder som vill skrota det europeiska samarbetet. Och både Jimmie Åkesson och Jonas Sjöstedt vill ju det i Sverige. Men jag tror att vi behöver samarbeta mer. Vi behöver EU. Men finns det inte en risk i att EU går mer mot en federalistisk stat? Vi behöver samarbeta mer, tycker jag, och det betyder att vi är 28 länder som är med i EU, och det betyder att det är klart att när det är 28 stycken så kan inte varje enskilt land alltid få precis som man vill. Det är naturligt, är man med i en förening så måste man ibland lyssna på de andra också. Och om man tycker det att Sverige ska alltid få som vi vill, och får vi inte det så sätter vi oss och tjurar, ja då ska man naturligtvis inte vara med. Men jag menar att man får acceptera det, att ibland så måste man också lyssna på andra, och tänk om det är så att ibland kan vi lära oss något av andra också. Du har ju suttit länge som partiledare, om inte längst till och med. Hur har regeringens och riksdagens inflytande förändrats i takt med EUs utveckling? Ja, det är ju stort. Vi är ett medlemsland av 28, så vi bestämmer ju inte själva, men det gör ingen annan heller. Man måste ge och ta och kompromissa, men vi har alltid till sist diskuterat oss fram i riksdagen i enighet mellan i varje fall huvuddelen av partierna om vad vi ska gå med på och vad vi inte ska gå med på i EU. Jag tycker att det fungerar väl. Och hur tycker du att EU-medlemskapet bör utvecklas framöver?
Ja, jag vill att vi behöver samarbeta mer. Ta till exempel det här nu med flyktingkrisen. Alltså det görs ju stora försök hela tiden att ena EU på detta område, men det är ju helt uppenbart att det hittills har misslyckats. Så det är ytterligare ett möte imorgon och det fortsätter sen med nya möten och så mellan de europeiska länderna. Men vi får inte ge upp de här som liksom nu säger, nu ska vi gå ur EU eller vi ska samarbeta mindre och allt det där. Ja, men då löser man ju inga problem. De stora problemen idag, flyktingkrisen, ekonomiska krisen, Ryssland och Putin till exempel, med terrorismen, allt detta kräver mer samarbete mellan länderna, inte mindre samarbete. Men tror du verkligen att EU kan lösa det? Det har ju inte gått så bra de senaste åren. Ja, ett antal frågor har EU lyckats ganska väl med och andra lite mindre, men då, lösningen är ju inte att upplösa det europeiska samarbetet, utan lösningen är att fortsätta samarbeta och försöka stärka det, för det är att varje land skulle sköta sig själv och strunta i de andra. Det kommer inte att bli bättre.